Nej, men hej på er. Nu kör vi idag också. En vlogg. Idag ska det filmas lite nya låtar i Platina-lokalen. Jag ska försöka köra in 2, eller kanske 3 till och med. De kommer ut de närmaste dagarna. Häng med! Jajamensan, nu är jag återigen i Platina-lokalen. Jag sitter här och har faktiskt spelat in en låt idag. Jag hade tänkt spela in flera, men det är något band som har dragit igång och ska börja repa här strax bredvid. Och då går det inte att spela in, så är det ju faktiskt. Jag tänkte titta lite och se hur det ser ut här. Här har vi hörnet där vi filmar och spelar in alla våra akustiska videor. Här står sångmickan. Shure SM57 använder vi oftast. De här inspelningarna ihop med 2 Behringer C2 som vi kör på gitarren då. Där står det motstället med iPaden. Jag brukar ha en annan iPad-hållare annars, men den ligger i turnébussen. Här ligger lite micklådor och ja, mycket saker här. Ett helt bord här med dator och synt och mixer och sånt där. Och här går alla kablar in då, rakt. Det är så det ser ut i våran lilla Platina-studio och där står datorn. Och i eftermiddag då ska vi repa inför fredagen. På fredag då ska vi spela på begravning. Daniel Bobo Hagström, våran gamla kompis som gick bort här för ungefär en månad sedan. 11 april var han försvann från jordelivet. Han är inte kvar här i alla fall, och det är tråkigt. Jag har ju sagt att jag ska göra en liten vlogg om Bobo här, och jag ska försöka att hinna få den klar till på fredag, samma dag som begravningen alltså. Får se hur det går med det, om den blir klar till fredag eller om den kommer någon gång nästa vecka, men tids nog så ska den nog komma. Klockan, ja, den är just nu ungefär 3:15, så jag ska vänta 45 minuter på att Jocke Sjöstedt kommer hit. Han ska vara med oss. Så där, då är man hemma igen efter en bussresa från Sandviken. Nu har jag satt här på altanen igen och den ligger här och vill vara med. Titta, det här då. Nelly heter hon. Ja. Repningen med Jocke Sjöstedt, den gick i alla fall jättebra, så han blir med på begravningen och spelar på fredag. Idag fick jag höra en rolig nyhet. Fantasi, ni vet Platinasängen som jag tjatar om lite då och då. Den har hamnat på A-rotation på Cityradion i Gävle-Sandviken, så du hör på 102,7 om du Gästrikland eller Norra Uppland där du går och lyssnar på den. Annars så finns de på cityradion.nu. 14 gånger i veckan kommer låten att spelas på den stationen. Ännu mer om du ringer och önskar. Numret 1968 68 026, för om du inte bor i Gävle-Sandviken-området. 026 1968 68. Ring och önska Fantasi med Platina, så vi beskriver riktigt mycket. Men det var väl allt för mig för den här gången. Vi hörs igen, förmodligen imorgon.